Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa en original gin och grapefrukt som många känner igen ifrån Ålandsfärjan. När man åker Ålandsbåten eller åker till Helsingfors eller någonting. Den här brukar säljas i taxfree. Tack så jättemycket Rickard för att jag fick den här från dig. Den här kostar 26 kronor på bolaget. Vilket jag kan tycka är lite dyrt för liksom en blanddryck, men jag vet, det kanske kostar mer om man skulle göra det själv också. För du behöver gin och du behöver lite annat, så att 26 kronor är kanske ändå helt okej då. Även om jag tycker det är lite mycket pengar för en 33 centiliter och en liksom blandad dricka, men då. Så den här ligger på 5,5%. Såg häromdagen på bolaget, att det, alltså på hemsidan då, att det fanns en sån här som är med smak utav apelsin, tror jag det var. För det var en orange burk i alla fall. Tar vi lukta på den här då. Tycker jag luktar ungefär gin och tonic, ni som gillar det. Fast det här har ju grapefrukt istället, så att ta och smaka på den här. Den här är ju god. Nu är den här svinkall, för den har stått i kylskåpet typ sen i morse, så att och min kyl är runt 4 grader kanske. Så att den var ju verkligen iskall liksom. Nej, men den var god. Tycker jag. Det är ju en sån här dricka man kanske inte häver i sig. Ja, man kanske inte med allt annat heller. Men det här är en dricka man liksom ska ha. När man vill ha någonting annat som är lite mer udda liksom så. Bolaget säger fruktig smak med sötma. Tydlig karaktär av grapefruktskal, inslag av citron, enbär, örter. Örter vet jag inte om det finns där i huvud taget. Enbär vet jag inte heller. Jag tycker inte smakar så mycket enbär. Tycker jag kanske någon touch liksom så. Det kanske är enbär också, jag vet inte, jag är lite osäker på det. Men jag tycker ju mest att det smakar liksom grapefrukt. Men hoppas ni tyckte om den här videon. Ha det bra, ses i nästa video. Hej då!